Då är vi framme vid guldmedaljen i kategori gymnasiet och guldpriset i den här tävlingsklassen går till en webbplats som lyser av elevernas experimentlusta och vilja att prova nya uttrycksformer. Vinnaren är... Demokreativ.se! Total glädjeyra on stage. Ska vi börja med ert inplanerade tacktal? Ni har förberett det. Jag helt undrar, ska ni dansa eller spela teater eller så? Nej, vi kör nog inte på dans eller teater. Men vi vill tacka webbstjärnan och sen vill vi tacka våra lärare, alla som har kommenterat och alla som har stöttat oss och allra främst Ylva. Ylva ska jag. Alltså, ni kommer ju från Skara ju. Ja. Och inte om, utan när Skara Sommarland kommer hylla er med en egen åkattraktion så undrar man ju, hur kommer den attraktionen att se ut? Dans. Det kommer vara mycket dans. Och lite Hamlet. Lite Hamlet och lite annat. Ni är ju dans- och teaterelever. Och därför ska ni nu få chansen att bjuda på lite vinnardans. Och den dansen börjar om 3, 2, 1. Varsågoda! Stefans. Vilken är det? Okej. Och publiken klappar med här i det här oerhört vackra vi ser nu. Och fröken vill också vara med här såklart. Ja. En stor applåd till vinnarna! Ett stort grattis!